den dagen hela det här viruset utrotat, då kommer det ju inte bara så här, bra, så går vi tillbaka till där vi var innan. Utan det här har ju fått ett beteende som har påverkan. Dels på att vi kan börja jobba med hemmakontor på ett mer proffsigt sätt än att liksom bara slänga upp datorn vid köksbordet. Men också kopplat till kontorsarbetsplatserna där vi har, där man behöver satsa mycket mer på att faktiskt få in medarbetarna som lika gärna kan jobba hemma. Större variation, bättre mötesytor, bättre mötesrum. Det kanske är så att vi behöver hitta andra typer av ventilationssystem. För idag så nyttjar du ju samma ventilationssystem exempelvis för en stor multitenant kontorsbyggnad. Men det kanske ställs krav på dig i framtiden att du behöver flera separerade ventilationssystem som gör att du inte delar luft med andra för att minska eventuellt en kommande pandemi. Man då har flyttat så att säga ansvaret över sin arbetsmiljö från ett arbetsgivaransvar till medarbetarens ansvar. Det här kommer ju också ställa påverkan på helt andra saker. Därför vi har en arbetsmiljölag i Sverige som också tar arbetsgivaren som fortfarande ansvar även om du jobbar hemma. Så att hela samhället är inte riktigt rustade för den här snabba typen av förändring heller. Men jag tror absolut att vi kommer att se andra typer av förbättrade arbetsmiljöer i hemmet. Tidigare har man kanske suttit vid köksbordet eller suttit i soffan med bristfällig ergonomisk arbetsställning. Jag tror att vi kommer se hur man kan kanske inte starta upp ett fullskaligt kontorsrum hemma, men man kommer att anpassa, tror jag, den miljön för att faktiskt vara lite mer mobil när det behövs. Det vi ser, men det har vi också sett innan pandemin, det är ju att våra kunder och företag kanske frångår det här stora superhuvudkontoret där alla medarbetare ska sitta. Norr om stan eller söder om stan eller mitt i stan. Till förmån för att det kanske fortfarande finns ett huvudkontor, men det kan finnas hubbar. Kanske har ett huvudkontor i city och så har vi en norrhubb och en söderhubb som gör också att livspusslet för medarbetarna funkar mycket bättre.